Starten av resflaggan och de är iväg i det 45:e svensk Grand National. Över första hindret och de är väl samlade. Det är täten gått nummer 2 Talisker, därefter 8 Monfalcone, 7 Dreamkeeper, sladdar gör den tyska deltagaren Lendler. En bra start för 2 Talisker, 7 Dreamkeeper, 8 Monfalcone. Lendler nummer 1 avslutade fältet. Men det är mycket väl samlat just nu över häcke där 2 Talisker som leder för nummer 8 Monfalcone, 7 Dreamkeeper. Utvändigt om 7 Dreamkeeper, 6 Apocal med som femma, nummer 5 Hava Bali. 6-4 Moss Cloud finns i den bakre träffen ihop med nummer 1 Lendler och stallkamraterna nummer 3 Silk Drum, 9 Rockinger avslutar när de strax kommer in för att möta publiken. Publiken, ta emot dem. Daniel Wierenstål på nummer 2 Talisker anför Björn. De ska hoppa hinder igen och de 3 första med Talisker i spetsen. Oj, det var dåligt. Nära rumplar, men Daniel Wierenstål klarar av det. Nummer 8 Monfalcone på andra platsen efter Talisker, därefter nummer 3 Dreamkeeper, så har tyska gästen Lendler kommit upp på fjärde platsen när de går in i Stora Sjösvängen. Ja, ja, det var det. De försvinner in bakom buskagen i Stora Sjösvängen. Strax kommer de ut. 2 Talisker får hållas där framme. 2 Talisker har nu fått sällskap av nummer 1 Lendler som är ny i klubben där framme. 8 Monfalcone har funnits där hela tiden. 7 Dreamkeeper tappar lite längder på det språnget. Det är 2 Talisker för nummer 1 Lendler. Sen är det nummer 8 Monfalcone följs på fjärde plats av 5 Hava Bali. 5 Hava Bali har bakom sig nummer 7 Dreamkeeper. 7 Dreamkeeper har en längd bakom sig, nummer 4 Moss Cloud med Henrik Engblom. Bakom 4 Moss Cloud som 7a 6 Apocal avslutar gör fortfarande 3 Silk Drum, 9 Rockinger. De kommer ur svängen strax dags för vattengraven och det engelska språnget. De är just nu nära det engelska språnget. 2 Talisker för 1 Lendler. Nu är det 6 Apocal som ser ut att avsluta. 1 Lendler upp och känner lite på nummer 2 Talisker som 3a 8 Monfalcone. På fjärde finns 4 Hava Bali följt på femte av 4 Moss Cloud ska jag säga är 5 Hava Bali, 4 stallkompisarna då, nummer 9 Rockinger, 3 Silk Drum skuggar där bakom, är nu i fatt nummer 4 Moss Cloud. 7 Dreamkeeper, 6 Apocal har lite svårt att gå med, dessa avslutar fältet. Sist är nummer 6 Apocal just nu. Men nu är det växling i ledningen. Nu är det nummer 1 Lendler i täten för de 8 Monfalcone. Tjeckiska Hava Bali 3. Upps. Där kom nummer 2 Talisker för nära hindret och Daniel Wierenstål kunde inte hålla sig kvar. Så Talisker utgår och här släpper också Dream. Nummer 7 Dreamkeeper. Ja, nummer 7 utgår också. Dreamkeeper. 7 Dreamkeeper har utgått. Det har också 2 Talisker, ytterligare en fallen ryttare. Det är på 9 Rockinger såg det ut som. Just nu är det 1 Lendler, 8 Monfalcone följs på 3 av 5 Hava Bali. 3 Silk Drum på 4, dessa 4 har gått undan mycket långt ner till femte placerade 4 Moss Cloud.
Det har varit dramatiskt under de sista 100 meterna här. Nu går nummer 5, Hava Bali, upp och trycker på nummer 1. Ländler, 8 Mon Falcone finns som trea. 3 Silk Drum, svårt att gå med. De tre första, 8 Mon Falcone, kan inte heller riktigt haka på. 1 Ländler för nummer 5, Hava Bali där framme. De går in i svängen. Med där finns också nummer 8 Mon Falcone, och det ser ut att stå mellan dem om inte 3 Silk Drum hittar på någonting magiskt. De kommer ut ur svängen och vi har nummer 1 Ländler, en rätt klar ledning numera. Och på andra platsen har vi den tjeckiska deltagaren Hava Bali. Nummer 5, tredje platsen, 8 Mon Falcone. Fint språng av Ländler. Loverett Ländler ser ut att vara på väg mot seger i det 45:e svensk Grand National. Nummer 1 Ländler, Lucas Slope. 1 Ländler. Före 5 Hava Bali, 8 Mon Falcone. Ja, strid om fjärdeplatsen också. Oj, Kim Stan rider på nummer 6 Apocal och lyckas knäppa den. Femma blev 4 Moss Cloud.